Hallå. Dag 23. December 23. Ändå på julafton. Och jag är lite trött, men så är jag i alla fall. Vad har jag gjort idag? Jag har inte gjort så mycket. Jag har för det mesta städat, diskat. Sen har jag kikat lite TV. Gör det nu också, nu därför jag vänder bort huvudet. Och ta det här som en liten uppdatering för att jag mår inte så bra. Känner mig sjuk. Och nej. Så. Jag vet inte vad jag ska säga, men i alla fall jag kör med det. Jag tänkte typ ha en fråga och svar-video. Så ni kan väl ställa er frågor och så svarar jag på nästa video. Men kommer själva inte bli någon svar-video om inte ni ställer några frågor. Så vad vill ni veta om mig, så bara skriv det i kommentarfältet, så gör jag video om det. Hej då.